Jag vet gott att jag snackar något om fotboll, men jag följer verkligen att jag spelar samma liv. Samman tycker vi OKB kunna klättra upp om alla mangar. Jag hade verkligen att det ska vara OKB. Men jag är verkligen proppmätt nu. Låt mig betala det. Nej, låt mig betala. Nej, jag betalar det. Nej, jag kan gå betala. Nej. Det är 36, va? Hobbe. Jag har ju 11 koner och du är välkomna att vara min 12.